illa. Som kvinna har du alltid dig själv att skylla. Gift dig med fel man, står allt på spel. Det som sker där hemma är ditt eget fel. Rösterna måste höjas för att kunna höras. Det är så förbannat mycket som måste göras. Hur ska vi våga kalla oss feminister? Det gör ju inte ens vår egen jämställdhetsminister. Och känner mig arg och frusen. Maken med samma jobb tjänar 40 000. För så länge tjejer tjänar mindre än killen behöver vi våra Gudrun i grillen.